dags för lektion nummer 4. Och då ska vi spela från mörka det till ljusa det. Och vad menar jag med det? Jo, det är ju så här att vi har de 7 första bokstäverna i alfabetet. De räcker ju inte till alla toner. Så alla toner finns som mörka och ljusa. Och mörka det är när man drar på stråken på D-strängen utan att trycka ner. Det kallar jag för mörka det. Ljusa det är ju då när ringfingret trycker ner mitt på tejpen, ringfingrets tejp, på A-strängen. Om du kommer ihåg från tidigare lektioner så hade vi A, B, Cis, D. Och det D-et på A-strängen, det är ljusa D. Ringfingret, A-strängen, ljusa D. Inget finger, D-strängen, mörka D. Mörka D och ljusa D, mörka D och ljusa D. Nu ska vi spela från mörka D till ljusa D. Och då blir det så här då. D, pekfingret trycker ner, E. Långfingret nästan på tejpen, fis. Ringfingret, G, mitt på tejpen. Och så byter vi sträng, A, utan att trycka ner. B, pekfingret trycker ner på tejpen. Sis, långfingret trycker ner nästan på tejpen. Och så den sista. Ljusa D. Ringfingret trycker ner mitt på tejpen. Då får vi alltså från mörka D till ljusa D. Pausa och öva på det. Från mörka D till ljusa D. Okej, nu har du pausat. Nu ska vi ta från ljusa D till mörka D. Och då går du liksom baklänges. Då får du börja med att trycka ner ringfingret på A-strängen på ringfingrets tejp. Och så får du gå baklänges. Måste du byta sträng och ta ringfingret på D-strängen. En gång till. D på A-strängen. Ljusa D. Cis nästan på tejpen. B på tejp. A utan trycka ner. Byt sträng. Ringfingret på tejp. Fis nästan på tejp. Och E på tejp. För B-fingret. Och D. Så från ljusa till mörka låter det så här då. Från mörka till ljusa så låter det så här. Och du måste alltså byta sträng någonstans i mitten där, va?
Här är på D-strängen. Och här byter du till A-strängen. När du har övat på det lite grann så vill jag att du ska spela en gång från ljusa D till mörka D. Och så en gång till från ljusa till mörka. Och så en gång från mörka till ljusa och en gång till från mörka till ljusa. Och så en sista från ljusa till mörka. Och då blir det så här. Nu glömde jag att räkna in. Den här går i tre takt, så jag räknar till tre. En, två, tre. Och så från ljusa till mörka. Ja, men det här blir alltså en liten låt. Och nu har jag förberett lite, precis som på matlagningsprogram på TV. Så jag har ett elpiano här. Det syns inte i bild. Men där har jag spelat in en pianostämma till det här. Så nu ska vi spela tillsammans. Piano, jag och du. Det är ju nästan musik på riktigt. Gick det bra? Lektion 4 är slut.
det är urskalan. Uppifrån och ner, uppifrån och ner, nerifrån och upp, nerifrån och upp, och uppifrån och ner. Mörkad, nej, ljusa till mörka, ljusa till mörka, mörka till ljusa, mörka till ljusa, ljusa till mörka. Tack för idag!